små asiatiska lejonungar tultar sedan nationaldagen omkring och skärmar besökare på Parken Zoo i Eskilstuna. Just nu håller sig ungarna nära sin mamma Chanda, men ju större de blir desto mer kommer de ge sig ut på egen hand. När lejonungarna blir könsmogna är chansen stor att de ska flytta hemifrån till andra djurparker. Vad lejonungarna, som är en hona och en hane, ska heta är inte bestämt ännu, men rovdjursskötarna i djurparken är väldigt glada över tillskotten. Det finns bara 500 asiatiska lejon kvar i det vilda, så att det har födts asiatiska lejon i djurparken är något som de är extra stolta över.